en grej med att jobba så distribuerat och digitalt som vi gör, det är ju att de digitala platserna som vi är i, att vara i Teams och andra platser tillsammans, det blir en liksom väldigt stor del av arbetsvardagen på något sätt. På vilket sätt tänker du kring dem? För jag vet att du nördar mycket på det. Ja, alla som har jobbat med mig vet ju att jag alltid tar upp aspekten att jobba tillsammans och det fina ordet kollaborativt, som ju egentligen är ännu mer än bara samarbeta och dela ut uppgifter och så här, utan att tänka tillsammans gillar jag som definition på det. Och då har jag tänkt mycket på, nu är namnet Teams till och med indikerar ju att det ska stödja just team, och team visar ju enormt mycket just nu både i studier och empiri att vi behöver jobba mer teambaserat för att klara av den här komplexa och röriga omvärlden som vi har. Och det betyder ju att vi behöver varandra. Och vi är ju ganska många som sticker iväg och tänker att jag måste klara det här själv och nu ska jag köra hela den här processen själv eller jag har ansvar själv eller så. Och där tycker jag att man kan tänka lite att Teams, som ju namnet antyder, kan vara en hjälp att försöka skapa det till en hjälp för att just stödja det där. Att vi jobbar faktiskt ihop. Att du kan skapa en sån kultur i ett team, i Teams, som ditt team gynnas av när det gäller samarbete och kollaboration. Att du törs skicka ut en fråga, jag kan inte det här själv eller jag förstår inte det här. Alltså, det där är en sak som är lite grann kanske en liksom vanesak, vad vet jag, men som handlar om att när vi skriver text så får vi en känsla av permanens. Att skriva någonting, då ska det vara färdigtänkt. Medan att skriva i en teamkanal där man har liksom chatt, då är det mer att man provtänker eller väver liksom en kunskap tillsammans. Ja. Och att det är lite skillnad på det, att liksom sättet att tänka när man liksom samarbetar på det sättet. Och det säger mycket om ett teams interna kultur, alltså ett riktigt fysiskt teams interna kultur. Om man då vågar göra det eller känner att det är okej eller att man inte känner sig som att jag borde kunna någonting annat eller jag borde vara färdigtänkt. Så det är en ganska trygg miljö i ett bra team att testa just de sakerna. Det är också en sån sak som gör att liksom, får man till den där positiva känslan av att kunna kollaborera tillsammans i den digitala miljön, så öppnar det upp för nya sätt att jobba på också. Jag tänker inte minst på att tidigare så i Word till exempel så har jag haft mitt Word-dokument och du har ditt Word-dokument. Och så mejlar jag till dig och så får du två kopior. Sen mejlar du för påsen till fyra och så skickar de tillbaka till dig. Det är helt plötsligt åtta kopior av samma. Så ska du sitta där och liksom, gå igenom allihopa och så dör du liksom Word-döden. Men att de sista åren så har det blivit möjligt att faktiskt skriva i samma dokument samtidigt och att ha det på nätet. Och att då kunna ha de här dokumenten i Teams och faktiskt kunna samtidigt jobba i dem. Det förändrar ju väldigt mycket just att kunna jobba tillsammans på allvar. Det är en enorm skillnad. Du kan kommentera och fråga i själva dokumentet. Du behöver inte ha det som en separat. Det är en stor sån kollaborativ fördel.